Coronasmittan är nu en officiellt bekräftad pandemi. Allt mer tyder på att världen närmar sig en systemisk kris som involverar både infrastruktur, ideologi och ekonomi. Jag heter Henrik Jönsson och jag är en oberoende libertariansk entreprenör och samhällsdebattör. Under den gångna veckan har coronavirusets spridning i Sverige ökat dramatiskt och den svenska myndighetskommunikationen börjar uppvisa tecken på en spirande krismedvetenhet. Varför har coronaviruset framställts som en höger-vänster-fråga? Hur ser kriskommunikationen i Sverige ut? Och vad säger reaktionerna om den svenska kulturen? Dessa frågor tar jag upp i veckans video. Uppskattar du mina videofilmer? I så fall är jag supertacksam om du stöttar mig via något av betalningsalternativen här ute till vänster. Mina filmer tar mellan 2 och 3 hela arbetsdagar att producera varenda vecka och jag kan inte fortsätta utan ert fortsatt generösa ekonomiska stöd. Så stort tack till de av er som redan stöttar min videoproduktion. Glöm inte heller att klicka på prenumerera-knappen här nedanför om du inte redan har gjort det och kryssa även i alla under den där infernaliska klockikonen för att eventuellt få notiser när jag publicerar nya videos, vilket jag gör med kirurgisk precision varenda lördagsmorgon klockan 08:00 svensk tid. Idag pratar jag om epidemier, strategier och ideologier. Häng med! Coronapandemin kopplar ett allt starkare grepp om världen och antalet smittade ökar nu drastiskt för varje dag. Virusets utbredning har avslöjat en rad systemiska svagheter både på svensk och på internationell nivå och har som konsekvens politiserats i samhällsdebatten. Många av Sveriges myndigheter blir allt mer politiserade. Detta leder till chefstillsättningar baserade på politisk och ideologisk hemvist snarare än på fackmannamässig kunskap, vilket påverkar myndigheternas kapacitet att fungera. Detta är en bidragande faktor till den fallande riskmedvetenhet och krishanteringskapacitet som allt fler svenska myndigheter nu uppvisar. Redan år 2004, när tsunamivågen slog till mot semestrande svenskar i Thailand, var krisberedskapen låg och reaktionerna senfärdiga. Migrationsvågen 2015 avslöjade motsvarande avsaknad av beredskap med dåligt beredda lagar och ogenomtänkta, drastiska beslut som konsekvens. 2017 års transportstyrelseskandal, där högt uppsatt personal på både politikens och myndighetens sida uppsåtligen försökt runda lagen, är ett tredje exempel. En kombination av bristande kompetens, dålig planering och otillräcklig beredskap ledde till att myndigheten exponerade för rikets säkerhet känslig information för ej säkerhetsklassad personal i utlandet. Do they have a code clearance? It's an older code, sir, but it checks out. Leave them to me. I will deal with them myself. 2018 uppvisade Utrikesdepartementet allvarligt bristande och politiserat omdöme. Myndigheten cirkulerade internt ett upprop mot ett politiskt maktskifte under förevändningen att det skulle kunna komma att stå i konflikt med myndighetens egen värdegrund. 2019 medgav rikspolischef Anders Thornberg att man hade förlorat kontrollen över det svenska samhällets våldsutveckling, som saknade internationell motsvarighet. 2020 är det, på grund av coronapandemin, Folkhälsomyndighetens tur. Enligt etablerade dramaturgi upprättades därför en konflikt mellan en vänster som trivialiserade virusets framfart som högerpopulistisk alarmism och en höger som betraktade viruset som en samhällsvara vilken civilsamhället måste rusta sig mot genom personlig beredskap. I'm doing my part. I'm doing my part too. För att kunna överblicka hur denna konflikt utspelat sig har jag sammanställt en tidslinje som visar hur myndighetsutspel, opinionsbildande och epidemiutbredning samspelat och samverkat i svensk diskurs. 2 februari.
Folkhälsomyndigheten anser det vara riskfritt att ta emot ett flygplan med svenskar från virusets epicentrum i Wuhan, Kina. Risken att denna grupp skulle kunna sprida coronaviruset i Sverige bedöms vara obefintlig. Sverige har vid detta tillfälle ett bekräftat fall av coronavirus. 8 februari. Svenskar avråds inte från att resa till Alperna under skidsemestern trots rapporter om smittspridning i norra Italien. Man understryker att det finns absolut ingen anledning att bekymra sig för coronaviruset. 23 februari. Flera andra länder har nu infört reserestriktioner och utfärdar uppmaningar att undvika folksamlingar och kollektivtrafik. Österrike stoppar alla tåg från Italien. Samtidigt åker Dagens Nyheters klimattåg till Italien och ett 60-tal svenskar besöker karnevalen i Venedig, vilken delvis ställts in på grund av smittorisk. 26 februari. Folkhälsomyndigheten går ut med att man inte tror på ett stort utbrott i Sverige. Socialstyrelsen försäkrar att det finns tillräckligt många vårdplatser i Sverige, men vill inte gå in i detalj på detta. 28 februari. Norra Italien försätts nu i karantän och både in- och utresor till området totalförbjuds. Sverige har nu 11 bekräftade fall av coronavirus. 29 februari. Malmös tynande lokaltidning Sydsvenskan kritiseras hårt för att ha framställt coronaviruset som mindre farligt än en vanlig influensa, och chefredaktör Pia Renqvist svarar i en intervju att man har ett större ansvar att fokusera på det man uppfattar som viktigt snarare än på epidemiologiska sakförhållanden. Sådana som jag och du och alla vi har ju också en jätteviktig roll i att fokusera på det som är viktigt på riktigt och inte kanske på Hanif Balis trådar på Twitter där de älskar ju att irritera sig på den här typen av saker. 1 mars. Folkhälsomyndigheten går ut med beskedet att barn inte sprider coronaviruset. Påståendet att barn inte sprider coronaviruset kullkastas kort tid senare av en ny kinesisk virusstudie. Epidemiologen och forskaren Emma Frans häcklar de som försöker skaffa krisberedskap. Sverige har nu 14 bekräftade coronafall. 3 mars. Den politiska sydsvenska journalisten Olle Lenneus insinuerar att svensk rapportering om coronaviruset är populistisk alarmism. Sverige har nu 30 bekräftade coronafall. 5 mars. Nu börjar det plötsligt gå allt fortare. Svenska Folkhälsomyndigheten, Socialstyrelsen och MSB bekräftar nu att Italien är den stora motorn i smittspridningen. Folkhälsomyndigheten spekulerar att den värsta epidemin nu är över. Man korrigerar snabbt vad man menar vara ett felaktigt citat till att endast gälla importfall av coronaviruset. Detta visar sig inom kort inte heller stämma. Agnes Wold, professor i klinisk bakteriologi, försöker rationalisera Folkhälsomyndighetens kommunikation. Sverige har nu 94 coronasmittade. 6 mars. Danmarks melodifestival genomförs utan publik på grund av oro för coronaviruset. Sverige meddelar att man kommer att köra på som planerat. Agnes Wold twittrar panegyriskt att folk inte förstår vad svenska myndigheter nyss räddat befolkningen ifrån. Sverige har nu 136 coronasmittade. 7 mars. Sverige genomför Melodifestivalen med 35 000 besökare på Friends Arena under förutsättningen att folk som känner sig hängiga ombetts att frivilligt stanna hemma. Agnes Wold twittrar att antalet nyupptäckta fall sjunker och ger i Expressen svaret att medborgarna inte bör isolera sig. Sverige har nu 162 coronasmittade. 8 mars. Trots att Italien betraktas som smittspridningens motor avfärdar Folkhälsomyndigheten ännu helt idén om flygstopp från Italien. Även om man vid detta lag börjat uttrycka förvåning
över att epidemin ännu inte börjat klinga av. Sverige har nu 203 bekräftade fall av coronavirus. 9 mars. Hela Italien försätts i karantäntillstånd. Allmänna sammankomster förbjuds och medborgarna uppmanas hålla sig hemma. Dr. Emma Frans häcklar de obildade massornas oro och spekulationer. Agnes Wold häcklar de obildade massornas oro och spekulationer. Sverige har 260 coronasmittade. 10 mars. Folkhälsomyndigheten höjer plötsligt risken för smittospridning inom Sverige till mycket hög. Sverige har nu 356 coronasmittade. 11 mars. Sverige får sitt första coronadödsfall och Världshälsoorganisationen går ut och bekräftar att coronasmittan nu officiellt betraktas som en pandemi. Danmark offentliggör att man stänger skolor, universitet, kulturinstitutioner, skickar hem alla offentligt anställda som inte har kritiska uppgifter, inför förbud mot att samla mer än 100 personer inomhus och implementerar restriktioner i kollektivtrafiken. Harvard-professorn Mark Lipsitch skriver i The Boston Globe: “School closings clearly hamper transmission of seasonal and pandemic flu.” Sveriges folkhälsomyndighet har ännu inte reviderat sitt omdöme om att det är irrationellt att stänga skolor. Agnes Wold försvarar Folkhälsoinstitutets beslut att inte avråda svenskar från att åka till Italien under sportlovsveckan under premissen “Hur skulle de ha kunnat veta?” Folkhälsomyndighetens Anders Tegnell intervjuas i Expressen och bekymrar sig över ojämlikheten i att tjänsteföretag kan låta sin personal arbeta hemma eftersom alla i samhället bör ha samma chans att hålla sig friska. Ja, det finns ju en aspekt i det här som liksom handlar om jämlikhet och lite sådana aspekter också. Det här är ju vissa grupper i samhället som kan göra på det här viset, men inte alla. Och hur ska vi liksom få till det så att det blir på ett bra sätt så att vi fortsätter ha en jämlikhet i samhället och att alla har samma chans att liksom hålla sig friska. Sverige har 500 coronasmittade och Region Stockholm meddelar att man nu valt att sluta testa personer som inte är inlagda på sjukhus eller tillhör en riskgrupp. Kommande siffror från Stockholm kommer därför inte längre att ge någon bild av smittläget i samhället. 12 mars. Agnes Wold varnar för nödläge, uppmanar till akut krisberedskap och att inte käbbla om vem som sagt vad. Dr. Emma Frans uppmanar till krisberedskap och ber folk att inte vara efterkloka. Denna dramatiska tidslinje syftar inte till att anklaga någon av de ovan nämnda, utan tjänar som en kronologisk översikt och en sammanfattning av hur politiseringen av pandemin bitvis har sett ut. Tillämpningen av folkhemsinfluencers framstår dock i sammanhanget övervägande kontraproduktiv. Oro, kritik och uppmaningar till individuell krisberedskap har av detta ideologiska block tolkats som populistiska och alarmistiska försök till att underminera tilltron till svenska myndigheter. Man har därför i sin kommunikation konsekvent valt att spela ner riskbilden och att göra narr av dem som inte hållit med. Har du problem? Har jag problem? Jag medverkade förra veckan själv i mediehuset Kvartals veckopanel tillsammans med socialdemokratiske Björn Rosengren och chefredaktören för vänsteropinionsbildningsorganisationen Arena Opinion. Då lät det så här. Personligen känner jag väldigt starkt den här situationen att jag faktiskt litar på myndigheterna. Det här är också ett test på om man faktiskt gör det. Är det så att det känns som att jag kan lita på myndigheterna? Jag känner att ja, det är inget svårt val, utan skönt känner jag att de verkar ha koll på det här, att de verkar veta vad de pysslar med. Och det känner jag verkligen genuint. Om en månad så är det här borta, så är vi igång och drar igång igen. Där stack du fram hakan. Jag sa att jag tror det med den uppfattningen att det här har försvunnit om en månad. Det står. Kommunikationen från Folkhälsomyndigheten och de vänsterideologiskt anknutna har präglats av dubbla budskap, där man avsiktligt spelat ner situationens allvar och samtidigt infogat diskreta reservationer av typen “det är ändå allvarligt”. När man sedan behövt revidera överoptimistiska utfästelser, råd och prognoser stöttar man sig på dessa diskreta reservationer som bevis på ett långsiktigt och nyanserat ansvarstagande där man hela tiden sagt att problem mycket väl kunde uppstå.
Strategin man tillämpat i försvaret av folkets förtroende för myndigheterna är paradoxalt också det effektivaste sättet att undergräva just detta förtroende. Precis på samma sätt kan nämligen ett företag undergräva sina kunders förtroende genom att exempelvis överdriva produktens fördelar samtidigt som man begraver allvarliga problem i ett användaravtal som få orkar läsa. You read the entire terms and conditions. Detta beteende framstår vara del av en större, ideologiskt betingad försvarsmekanism som tillämpats inte bara vid coronapandemin utan även gentemot andra känsliga frågor som till exempel migrations- och kriminalitetspolitiken. Reaktionsmönstret är snarlikt. Ett kollektivt ideologiskt ideal försvaras i samtliga fall mot en allt mer divergent verklighet. Kritiker av idealets verklighetsanknytning avfärdas som dumskallar eller uppsåtliga fiender till det svenska samhället, och man framhåller ensidiga och ofta vinklade underlag som försvar av idealets rättfärdighet. I migrationsfrågan exemplifieras detta av de glädjekalkyler rörande kompetens och samhällsvinster som under mitten av 2010-talet träget framfördes av ideologiska kommunikatörer. I kriminalitetsfrågan uttrycktes detta genom kreativt presenterade dataunderlag med budskapet att samhället blev allt tryggare samtidigt som våldsnivån i själva verket ökade. I fallet med coronapandemin beskriver tidslinjen samma typ av reaktion: avfärdande och förlöjligande av meningsmotståndare, stöd från allt mer aparta dataunderlag och en ökande diskrepans mellan berättelsen och den av folket upplevda verkligheten. Ytterst kolliderar dock alltid orealistiska ideal med verklighetens konkreta förutsättningar, och detta sker med mycket hög förtroendekostnad för de myndigheter och personer som investerat sin trovärdighet i den idealiserade berättelsen. I fallet med migrationsfrågan vände man i sista stund på en femöring. I kriminalitetsfrågan gick rikspolischef Anders Torell slutligen ut och bekräftade att den svenska våldsutvecklingen saknade internationell motsvarighet, och i coronavirusfrågan är vi nu i hög hastighet på väg mot samma typ av abrupta omläggning av hela verklighetsbeskrivningen. Detta reaktionsmönster svarar grovt mot de psykologiska begreppen grupptänkande och förnekelse, vilka tillsammans ger upphov till den reaktiva och dåligt förberedda och kortsiktiga politik som präglat det svenska samhället under de senaste 15 åren. Grupptänkande är ett psykologiskt fenomen som kan uppstå i en grupp eller i en kultur där medlemmarna värdesätter enighet högre än sanning. Denna typ av grupper tenderar att bli allt mer kritiska till avvikande idéer, och dess medlemmar undviker i allt högre grad kritik och invändningar som hotar gruppens värdegemenskap. I sin yttersta form väljer de helt att åsidosätta realistiska värderingar för att skydda gruppens sammanhållning. We crushed the forces in Saddam International Airport and we cleaned the whole place of the airport. Förnekelse tillhör den psykologiska begreppsgruppen försvarsmekanismer och uttrycker en önskan att underkänna faktiska sakförhållanden för att slippa konfronteras med en oönskad verklighet. Hi, Brazil is sinking! But you don't know our safety precautions. It can't happen. Förmågan att föreställa sig potentiella handlingars konsekvenser och planera utifrån dessa är mycket svårt. Men samtidigt den unikt mänskliga kapacitet som möjliggjort det civiliserade samhället. Från att det första fröet medvetet sattes i jorden till månlandningen har mänsklig framgång präglats av förmågan att utifrån stundens konkreta förutsättningar föreställa sig en bättre framtid och planera för att verkliggöra den. Om man däremot inte planerar och inte vill vara i kontakt med verkligheten utan hellre förhåller sig till teoretiska ideal än till realiteter, då finns det inte heller någon tid för planering när verkligheten väl gör sig påmind. Detta kallas ibland för reaktivitet och är ett begrepp som i sin passivitet står i kontrast till den initiativtagande beslutsfattarens aktivitet.
Den aktive leder. Den reaktive följer. Den aktive beslutar. Den reaktive lyder. Den aktive väljer. Den reaktive fogar sig. Den svenska politiken präglas i allt högre grad av just denna typ av reaktivitet, som en konsekvens av ett djupgående förnekelsebehov grundat i grupptänkandets överordnade behov av konsensus och enighet. Reaktiviteten uttrycker den kollektivistiska kulturens yttersta impotens. Denna fråga är betydligt större än aktuella kriser, oavsett om det gäller bombattentat eller smittspridning, gymnasieamnestier eller plötsliga stängningar över Öresundsbron. För det är ytterst en existentiell fråga, och reaktioner styr djurs beteenden. Men den latenta förmågan att agera tillhör människan ensam. Om hon väljer att med mod och förnuft nyttja dess gåva istället för att sänka sig själv ner i den reaktiva lättjans bedrägliga sömn. Här är några viktiga och handfasta råd att agera på nu i pandemins inledande fas. Ta fasta på dem, även om du inte är orolig för din egen hälsa, för du kan minska smittospridningen även för mer utsatta människor än dig själv om du tar ditt ansvar. 1. Stanna hemma om du känner dig hängig. Var inte en sån där machoperson som “jag har aldrig en sjukdag” och sen går du ner och smittar hela din arbetsplats. 2. Är du arbetsgivare, uppmana dina anställda att arbeta hemifrån om de kan. Detta har jag själv gjort, oaktat vad Anders Tegnell tycker om detta som en ojämlik tanke. 3. Undvik folksamlingar. 4. Tvätta händerna noga och ofta med tvål och om du kan med handsprit med en alkoholhalt över 75%. 5. Tvätta föremål som du hanterar ofta som mobiltelefon och datormus. 6. Nys i armvecket istället för i handen. 7. Undvik att röra ditt eget ansikte. 8. Sköt om din allmän hygien och din hälsa. Just nu är fel tillfälle att röka cigarr på svettiga nattklubbar och hångla upp okända främlingar. Det blir tid för det snart nog igen. Hoppas verkligen det blir tid för det snart igen. Tycker du att krisberedskap bör vara fristående från ideologiska målbilder oavsett om de kommer från höger eller från vänster? I så fall så tycker jag att du ska dela den här videon med dina vänner. Och varför inte prenumerera på min YouTube-kanal när du ändå är igång? Har du egna erfarenheter av kriskommunikation och kanske av coronapandemin? Dela i så fall gärna med dig av dina erfarenheter i kommentarsfältet här nedanför. Jag uppskattar all respektfull kommunikation. Jag heter Henrik Jönsson och jag anstränger mig för att agera i högre grad än att reagera. Tack för mig och tack för att ni har lyssnat.